Expressen kan nu berätta att kungafamiljens grand old lady Gunilla Bernadotte begravs på torsdag nästa vecka. Kungafamiljen nåddes av det sorgliga beskedet om hennes bortgång förra måndagen och nu har alltså familjen satt ett datum för begravningen. Detta gör att prinsparet Carl Philip och Sofia bestämt sig för att skjuta upp sin planerade resa till Älvdalen där prinsessa Sofia är född. Där skulle de egentligen ha invigt Hykebergets naturreservat och fått sin lysningspresent. Besöket är istället uppskjutet till fredagen den 30 september.